pojkar, här står ni. Välkommen. Och smaka på små tomater. Marcus Söderlind. Ja, tomatodlare från Jönköping. Det tackar vi för. Och Stefan Eriksson, årets kock, 2005. Jajamän. Ja, vad står ni här och myser med? Får man smaka en liten? Tar du en liten goding här? En liten goding till en liten goding. Det finns sorter med mycket smak och sorter med lite smak. Och det är som en kvinna helt enkelt. Det finns ju kvinnor som är väldigt tråkiga. Sen finns det ju de som har bra gener. Och sen så har vi de som är med tunna skal och med tjocka skal. Ju mer mogen en tomat är, ju mer smak är den. Man är inte i närheten av mig än, tycker jag. Men du har en helt annan sötma än det. Den var lite spännande. Och det ska man ju också, det ska man inte underskatta. Det här just spännande momentet som finns i vardagen. Ja. Nu börjar vi snacka. Hur kommer den här brysselkålen in i bilden då? Som en fallos. Underbar grönsak. De här runda, små fina. Fantastiska. Den där älskar jag, den där pumpan. Ah, det blir riktigt god gång på grönsakerna. Det är underbart. Det kan man göra. Och så serverar man en till varje person som en förrätt som man gör små som. Och nu det är helt delikat. Eller så delar man på en också, man bara är två personer. Kan man också göra. Det fungerar ju. Beror på hur mycket man äter. Ja, men jag är inte så stor i maten, vet du. Nej. Nej. Sen vi kanske skulle ta avrunda här helt enkelt. Att vi säger så. Ja. Eller vad tror ni? Tack för tomaten. Ja, tack för så himla mycket för tomaterna. Ja, det var roligt att prata tomater. Jätteroligt. Insatta människor. Tack så himla mycket. Tack. Och vi kan prata vidare om både ditt och datt. Om du känner för det. Jag vet inte vad du har för på din agenda, men det finns mycket man kan gå vidare efter det här, känner jag.